Jag tapetserade ju klart igår och idag har jag satt den sista pärlspontpanelen. Och jag är på väg att sätta den absolut sista passbiten. Den ska in här. Det är lite knåpande här nere vid skurklossen, men det funkar. För de som har funderat på hur jag tänker hantera garderoben så är det så att jag tänker måla den nedre delen i samma kulör som postpanelen. Det blir lite spackling och så vidare först innan jag kan måla där jag har tagit bort lös tapet. Och sen kommer jag då också att måla en bröstlist i samma kulör som den riktiga bröstlisten. Jag har satt tillbaka gardinerna idag också, för solen är obarmhärtig. Så jag fick snabbt ta och slutmåla över delen av fönstret så jag kunde få upp de där hållarna till rullgardinen. För det är så kolossalt kopiöst hett. Jag har så hunnit sätta tillbaka gardinstångshållarna. Den passar ju bara där. Så, nu har jag satt upp två bröstlistor. Det är då mest för prov för att se. Och det funkar. Det ser jättebra ut. Och det här partiet där jag spacklade i väggen, den där superblaffan då, det lyckades faktiskt. Det blir kvar en millimeters bukt inåt, men det gör ingenting. Jag ska inte sätta mer bröstlist nu innan jag har slutmålat panel och fönster och så vidare. Och det är bara för att jag inte vill ha för mycket att maskera. Det har nu blivit dags att slutmåla allt faktiskt som sitter uppe. Jag ska börja med fönstren. Därefter panelen. Och jag kommer då även att börja grundmålningen av garderobsdörren. Jag har kvar två tredjedelar av baskulören. Outspädd färg. Och jag tror att det ska räcka. Jag tror faktiskt att det kommer bli lite över. Jag slår i ett par droppar sikativ. Som gör att färgen torkar lite snabbare. Det viktiga nu är ju att fördriva färgen noga. I serien om den lilla stugan så pratar jag ju en hel del om linoljefärg och så vidare. Och jag tänkte det kan vara bra att nämna det en gång till. För det är så här att linoljefärg, det torkar genom att linoljan oxiderar med syret. Det torkar alltså inte på samma sätt som till exempel plastfärg torkar, att vatten dunstar, eller att i lackfärg att lösningsmedel dunstar. I och med att linoljan då torkar genom oxidation så innebär det också att den expanderar något. Det är inte så att man kan se det för blotta ögat. Men droppar man en klump linolja på det sättet och låter den torka, så kommer man se att den kommer att rynka sig och bli helt skrynklig. Och det har att göra med att bindemedlet, linoljan, expanderar när den då torkar. Därför är det viktigt att stryka ut linoljefärg så tunt som möjligt. Bland annat. Garderobsdörren är spacklad och klar. Och jag målar den med slutstrykningsfärg, outspädd färg. Och det kommer jag göra i två omgångar. Jag har testat det tidigare, att måla på tapet med outspädd linoljefärg, och det har funkat bra. Så jag kör vidare på det konceptet. Jag ska ta och måla den avfasade kanten också och den inre vinkeln vid garderoben. Jag har också målat garderobens kant. Och så tar vi panelen. Det är ju helt uppenbart att det gav mig extra arbete att sätta upp bröstlisten. Jag tänkte först att jag skulle maskera med tejp på undersidan, men jag kom på ett alternativ. Och det är att använda en spackelspade.
och målar försiktigt med en konstnärspensel de första 4-5 centimeterna på det sättet. Och sen är det lättare då att gå efter med den stora penseln. Och när jag har gjort det så får jag gå tillbaka igen med den lilla penseln och göra snygga fördrivningar. Så. Ja, det tar extra tid. Det gör det. Verkligen. Men ja, det måste bli bra. Det här är en liten grej kvar först. Och det är att speglarnas avfasningar, de ska måla i samma kulör som bröstlistorna. Har jag bestämt mig för. Och sen är det då också lite måleriarbete kvar på garderobsdörren. Då har nu blivit dags att sätta upp de resterande bröstlistorna och golvlistorna. Men innan jag gör det så ska jag ta och räta ut alla dyckerna som jag ska återanvända. Jag slipar också av den vita färgen som sitter på de små skallarna. Listen bredvid garderoben är den första jag sätter upp. Jag ska återanvända de gamla hålen. Fast med aningen större dyckert. Jag har en fästpunkt där. Och en fästpunkt längre in mot garderoben. Där. Så här på högersidan för att få in listen måste jag sätta skruv och plugg. Jag hittar ingen fästpunkt alltså. Jag har testspikat lite grann. Men det finns ingenting där bakom. Sen får jag faktiskt ta och spackla över den där skruven. Men den ska sitta där nu. Och den går in ungefär. Jag fick in den 1 mm i träet. Så att, ja, lite spackel på det. Och nu ska vi se om jag pressar här. Då kommer den att sitta kvar som berget. Ja, men det här blir bra. Kanten där som är sågad kommer jag att bättringsmåla. Jag går raskt över till nästa som jag har gersågat. Den får plats bra och den är i lod som den ligger. Och jag har en fästpunkt där och en fästpunkt lite längre till vänster. Det är de två jag kommer nyttja. Och då kommer jag klämma in panelen också. Här ser jag. Ja, det är bra. Ja, då tar jag måttet för den näst sista. Den sista blir inte kul för den måste jag gersöga väldigt, väldigt, väldigt flakt i hörnet. Så att jag kan öppna garderobsdörren. Så mycket som jag önskar. Då drar vi fast den sista. Den ligger i våg. Och här behöver jag bara en fästpunkt. Jag fick också till slutet på ett nöjaktigt vis. Så att nu kan jag öppna. Ja. Jag ska sätta nya krokar också till lamporna i fönstren. Då är det dags för golvlistorna. Och jag kan säga att jag är mycket tacksam för att jag gjorde den där lilla ritningen. Här vid garderoben kommer jag än en gång att behöva multiverktyget. Jag ska försöka kapa den där vita listen så att jag kan få in den här golvlisten. Ja, nu testar jag att spika fast den där.
Och eftersom jag nu har satt panel på väggen så har jag byggt ut en aning. Och det betyder att den här snesågningen här som skulle främja öppnandet av garderoben, den får jag justera. Då ska vi se. Jag har kapat den också. Ja, det kommer att bli bra. Jag kan säga att jag fick bättre passform denna gången i denna hörnan än vad jag hade i det tidiga utförandet. Det är en liten glipa där och tätt där uppe. Sist var det en stor glipa överallt och då har jag fått trycka igen med en massa fogmassa för att täta. Men det här kan jag låta bra bara. Det här blir bra. Ska den fästas? Ah. Gliparna som finns lite här var under den här listen kommer sig av att golvet är ojämnt. Det går inte att göra någonting åt det, utan det är där den här kvartstaven sen kommer att täcka. Som jag ska sätta sist. Sådär, nu är alla golvlister satta och trimmade. Där under garderoben ska sitta en kvartstav. Sen är det lite extra sånt här i duttningsmåleriarbete som ska göras.